Hej och välkommen till Felix recenserar. Nu är det december, vilket innebär att det blir dags för årets julkalender. Jag kommer recensera ett avsnitt från en julkalender varje dag fram till julafton. De flesta har en julkalender så de håller extra varmt om hjärtat. Och det är väldigt ofta just den som råkade gå när man var barn. För hur bra en julkalender är har nämligen väldigt mycket med nostalgi att göra. Det är därför man så ofta hör julkalendrarna var bättre förr. Eller efter sätt in julkalender här gick allt ut för. Antagligen så handlar det inte om att julkalendrarna faktiskt har blivit sämre, utan att du har blivit äldre och inte kan uppskatta den på samma sätt längre. Samtidigt så är ofta julkalendrar en produkt av sin samtid och det som funkade 1975 kanske inte funkar lika bra 2015. Det kan vara därför barn idag inte tycker att 1975s julkalender Långtradarchaufförens berättelse om Beppe Wolgers är särskilt mycket att hurra för. Om barnen ens tyckte det då. Julkalendrar hamnar därför ofta i en generationsbubbla där bara de som växte upp med dem tycker om dem. Men det finns faktiskt en hel del julkalendrar som lyckas gå över generationsgränserna och den som gjort det bättre än någon annan är Mysteriet på Greveholm. Mysteriet på Greveholm var SVT:s julkalender 1996 och är den överlägset mest populära av alla julkalendrar genom tiderna. Den har flera gånger röstats fram som den bästa och den tas nästan alltid upp som ett exempel på hur julkalendrar var bättre förr. Det som dock gör den så speciell är att även en ny generation ungar har sett och uppskattat den. Mysteriet på Greveholm-DVD:arna säljer nämligen fortfarande väldigt flitigt. Det vore ju därför dumdristigt att inte rida på den popularitetsvågen och därav gjordes 2012 en uppföljare som hette Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Det fick mängder av hat från gamla fans av Mysteriet på Greveholm men vann även en hel del nya. För att undersöka om Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst verkligen är så dålig som folk säger så är det julkalender jag kommer recensera i år. Men innan vi kan ta oss an det nya Mysteriet på Greveholm måste vi fräscha upp våra minnen av den gamla. Många ser den julkalendern som perfekt, men tro mig, den är långt ifrån så perfekt som du minns den. Mysteriet på Greveholm börjar med att ett tidningsbud, som även jobbar deltid med att tävla i Mario Kart, upptäcker att alla tidningar han kastat in till slottet Greveholm har plockats upp av spöken. Eller förlåt, jag menar blivit upplockad av skitfull CGI från 90-talet. Samtidigt letar familjen Olsson, som består av Lillan, Ivar, Melitta, Astrid och Leif, efter en plats på landet där de kan spendera julen. Då kommer de av en slump över Greveholm. Kolla mamma, ett riktigt slott! Av ännu en slump så är det några inbrottstjuvar som bryter sig in i slottet och hyr ut det till familjen för en 500. Borde man inte bli lite misstänksam om det är så billigt att hyra ett fett slott? Jo, men familjen skiter i det och flyttar in ändå. Efter ett tag börjar mystiska saker hända och Lillan och Ivar upptäcker att det bor två spöken på slottet som heter Sean och Staffan. De blir dock inte rädda för spökena som normala människor hade blivit utan reagerar mest, det var ju lite kul. Melitta blir dock väldigt rädd och jag skulle säga att tjejen som spelar henne är den svagaste länken bland skådespelarna. Du fattar ju ingenting. Pappa Leif jobbar med satelliter och tack vare honom har en satellit hamnat fel och därför kan ingen se på TV i Sverige. Detta är såklart en enorm katastrof eftersom att alla nu kommer missa Arne Weise på julafton. Men det kvittar väl. Jag trodde att julen handlade om gemenskap och värme. Ja men håll käften, det handlar ju för fan om att titta på TV och få julklappar. På tal om julklappar så gör också satelliten så att inte tomten kommer kunna komma fram i tid till julafton. För han åker tydligen utanför jordens atmosfär när han ska dela ut julklappar. Melita träffar på go-kart-tidningsbäraren och de kommer överens om att hjälpas åt att fånga spökena. Då åker dock fånga en tomtenis istället som kommer dit för att ge Lillan en present som hon önskar sig via tomtens hemsida. För han har tydligen en sån. Tidigare hade Lillan också hittat en robot som heter Sprak på slottet. Genom tomtens hemsida så önskar hon sig någonting som kunde få roboten att fungera och det hade de tydligen redo på lagret. Stoppa in den där förstås. Funkar han då? Frågat mig. Det sa de uppe på servicen. Med hjälp av roboten ska Lillan flytta satelliten så att folk kan kolla på TV och få sina julklappar. Spökena Sean och Staffan berättar också att greven som ägde slottet finns kvar i form av ett spooky scary skeleton. Han bor på vinden och vaktar en alien. You can't make this shit up. De bestämmer sig för att rädda rymdvarelsen och tar död på greven med hjälp av lite julmust. För som vi alla vet så kan det fräta sönder fucking ben. Sen skickar de upp roboten i rymden, flyttar satelliten, räddar dagen och har en awesome julafton. Slut. Sådär, det där var en kort sammanfattning av den första Mysteriet på Greveholm. Så nu när vi fräschat upp våra minnen så kan vi börja kolla på uppföljaren och se hur illa det är. Låt oss börja glo på avsnitt 1. Allt inleds med att vi får se ett tomt Greveholm som inte alls ser ut som det gamla slottet. Det är för fan som att de inte ens försökt få det till att se likadant ut. Ljussättningen är inte heller lika stämningsfull som originalet. De har för fan bara tagit samma ljussetup som de har till Rapport och slängt in det i en annan studio. Tydligen så har familjen Olsson flyttat ur slottet och lämnat spökena ensamma. Familjen Olsson? Men på den tiden var det livat minsann. De minns den gamla goda tiden som att det var jättelänge sedan. Men har inte de varit spöken i ett par hundra år? Alltså hur länge familjen Olsson än varit borta så borde det bara kännas som en vecka sedan med deras tidsuppfattning.
Men spökena kommer inte vara ensamma länge eftersom att slottet är till salu. Är det någon som kan sälja ett slott så är det jag. Att musiken stannar där beskriver min reaktion rätt bra. Slottet ser skitlitet ut i jämförelse med det gamla. 3, 4, 5 meter. Och det här är bara hallen. En viktig del av museet på Riverholmskänslan är att få slottet att se rätt ut. Visst, den gamla scenografin var ju långt ifrån perfekt. Bara kolla hur de försökt få korridorerna att se längre ut. Ni lurar ingen med det där. Men om man ska göra förändringar så ska det ju vara till det bättre. Och när det kommer till den nya scenografin har det helt klart blivit sämre. Ett slott ska kännas stort och rymligt, inte som en trång jävla studio. Slottsmäklaren har också med sig en utsänd snubbe från kommunen. Får vi inte sålt det här stället så måste kommun gå in och rusta upp hela slottet och nej, det blir inte billigt. Kommunpolitik! Alla barns favorit! Men det är väl inga större fel på det här stället? Och så var det större fel på det här stället! Alltså sicken humor! Vi klipper sen till 2 av de nya huvudkaraktärerna som heter Benny och Stig. Stig är en högstadielärare som också är en misslyckad deckarförfattare. Kommissarie Walter Sjö såg på den mördade ökenråttan. Ja, det där kommer nog bli en redig bestseller. Det sägs att de största deckarförfattarna hämtar inspiration från sin omgivning. Kommissarie Coca-Cola såg på den mördade glaset och han befann sig i ett rum. Så jävlar, det här blir bra. Jenny, tror hon kan springa någon annanstans en stund? Jo, för din totala brist på talang beror nog på att det befinner sig en ökenråtta i samma rum. Kan jag få släppa ut henne på golvet? En replik in och jag ser inte fram emot att se honom skådespela igen. Förresten, varför har han ställt en mortel på lådan? Visst, den håller ju locket stängt, men den lär ju vara rätt tung och skulle krossa ökenråttan direkt om locket gav vika. Hur är det, Peggy? Du ska få komma hit. Jag vet att ni tycker att det här klassiska ökenråtta i byxorna-skämtet är fasligt roligt. Men skratta inte för mycket nu, för ni behöver spara lite skratt till de 20 gångerna som de kör det här exakta skämtet igen. Samtidigt är de 2 andra huvudkaraktärerna Saga och mamman Kiki och klipper sig hos Filippa Bark. Jaha, vad ska vi göra med dig då? Inte något nytt. 40-årskris eller? Man brukar väl gå till frisören när man vill ha något nytt. Innebär det att man har en 40-årskris? I så fall kommer jag ha en 40-årskris om typ en vecka. Det var kanske något annat jag behövde byta. Okej, men då kanske det är bostaden du behöver byta. Du, jag såg en grej här. Här, kolla. Så jag har för mig att jag såg en plotdevice i tidningen här någonstans. Japp, här har vi den. Flytta in hit så kan storyn ta sig framåt. Gå och gör det nu för fan. Kiki tvingar ut resten av familjen för att åka på en visning av slottet. Vadå, ska vi flytta till landet? Vadå, du bor i Skåne? Du bor ju redan på landet för fan. Men jag känner ju ingen på landet. Du känner mig? Och Peggy? Varför tar du med henne? Ja, hur ska vi annars kunna dra det där skitroliga ökenråtta i byxorna skämtet igen? Alltså, du får ju tänka lite. Förresten, kul att ungarna pratar grov skånska, men knappt föräldrarna. Pappan är för fan till och med stockholmare. Men en flytt just nu, det kanske kommer lite olämpligt. Men jag antar att de skånska generna är dominanta. Och man har ju faktiskt hört om fall där skånskan har varit recessiv och kommit fram flera generationer senare. 2 stockholmare föder ett barn och pang! Den börjar prata om rullebörar och päror, dricker svartsoppa och nackar gäss och... Alltså, det är fan sjukt. De kommer fram till slottet och är mäkta imponerade. Wow. Eller lite halvimponerade. Det ser ut som Przemski. Vad är Przemski? En grej jag knappt kan uttala. Det här är jag. Introducerar hon sig för slottet, eller? Jag är ett slott, Stig. Aha, så hon är slottet. Något säger mig att det här kommer sluta lika illa som The Shining. Benny blir lite skrajsen av att hänga i slottet. Pappa, finns det vampyrer? Nej gubben, bara i fantasi. Du vet vad vi gör då? Vi tar en bild av fantasin, gör den till ett frimärke och sätter det på ett brev och skickar det brevet till mormor. Bra råd där! Det är för fan nästan som att föräldrarna aktivt försöker göra sina barn dumma i huvudet. Och vad fan ska mormor göra med alla brev och få skicka det till sig? Nej, nu har Benny skickat ett sånt jävla fantasibrev igen. Du, Sigge, släng det i elden för fan. Vi behöver inte detta jävla skitet. Slottsmäklaren välkomnar familjen och startar visningen med att muta barnen. Här, barn. Ät så mycket ni vill. Tryck in så mycket godis ni kan i käften så att ni inte kan klaga på era föräldrar och få dem att ångra sig. Men det första de gör är att tappa allt godiset på golvet och istället för att städa upp röran de orsakar sätter sig ungarna och spelar piano. Titta, hur de bara lever upp så fort de kommer in här. Bra Benny, visst är det kul? Ja, oj vad livade de är. Bra Benny, visst är det kul. Kan ni sluta rikta pistolen mot mig nu?
Den familjen som bodde här senast i alla fall hette familjen Olsson. De fick flytta. De hyrde av tjuvar. Men vänta lite nu här. I slutet på gamla museet på Greveholm så fick ju familjen Olsson slottet. Vad skulle ni säga om att stanna kvar här på Greveholm? Ja! Så länge ni vill. Va? Så de kan ju knappast ha blivit utslängda för att de hyrde av tjuvar. Alltså, hur fan tänkte ni där? Låt oss inte fördjupa oss i det. Nähä. De går vidare till köket. Vi tar det. Hon har inte ens sett halva huset än. Tänk så finns det en dödslabyrint i källaren. Alltså man vill ju inte begå samma misstag som karaktärerna i House of Orphans. Vi tar det för 1 krona. Hon ska bara ge ett skambud. Men nu har vi inte tid att reflektera över det, för vi har knas att tvinga fram. Vi fick stanna där. Vad var det jag sa? Ni skulle sparat lite av skrattet från det förra ökenråtta i byxorna skämtet. Ta henne! Jävlar vad råttan kan hoppa högt. Råttan bara fuck gravitationslagen. Man ser astydligt att det där bara är en pälsklump på hjul. De kanske tog en tagning med den riktiga råttan och råkar trampa ihjäl den. Fan. Ja, vi får väl ta stuntråttan då. Samtidigt som de jagar ökenråttan och får blocket skambud att se ut som överpris, hittar Saga lite gegga som hon tafsar på och kör upp i facet. Som man gör. Det är spöksnog. Hur vet hon vad det är? Jag sitter på TV. Alltså, det var något program på SVT, jag tror det hette Museet på Greveholm. 1 krona. Okej, det tar vi. Så nu har familjen köpt slottet. Inte hyrt, utan köpt slottet för 1 krona. Du är helt otrolig, älskling. Jag håller med. Man får ju för fan knappt ett tuggummi för 1 krona. De hade kunnat ge dem en burk med snor och det hade varit mer än vad de betalade nu. Att familjen ska flytta in gör spökena överlyckliga. Äntligen hände det någonting roligt här i huset igen. Vänta lite. Man såg att skålen låg tom på golvet innan och allt godis var borta. Så de har alltså samlat ihop allt godis och burit iväg det en stund och sen kommit tillbaka och lagt det i skålen igen. Varför tog de inte bara och la godiset i skålen från första början? Ja, det där var avsnitt 1 av Museet på Greveholm, Grevens återkomst. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer ni bland annat få se Benny kasta dagpiller mot ökenråttan och Saga kommer med i gladiatorerna och spö upp Plexus. Missa inte det.